Välkomna damer och herrar, ni som följer kanalen såg det att i tidigare videos åkte vi då ut i Kampsteinfjord i betalt samarbete med Catchfiskresor. Och idag befinner vi oss här, det här är direkt, den direkta fortsättningen där vi avslutade vår förra video. Yes. För idag är det dags för äventyr, vi har två stycken mål med den här resan. Ja. Förra året så var det att fånga en hälleflundra. Ja. Och det gjorde vi. Yes. Och en hälleflundra är lite av målet den här videon med. Ja. Men du har ett mål du vill ha. Jag har ett mål och det är först och främst ska jag ha havskatten, ja. Kissekatten. Ja. Och sen har jag aldrig fått en hälleflundra. Nej, så det är målet. Och en jättestor torsk vill jag ha. Ja, och en jättestor sej. Nej, inte sej. Inte sej? De är inte så roliga. Nej men jo, sej är väl roliga, speciellt på ett gäddspö eller? Roligast då. På gäddspö är det kul. Så här står då Danne, håller på att filea lite makrill. Alltså vi har inte ens startat, vi har inte ens träffat våra guider än. Vi har inte fått en båt till, ingenting. För vi vaknade liksom, käkade frukost, såg att det var så jäkla mycket fisk vid, liksom, vid bryggan när vi käkade frukost. Så vi bara hämtade våra egna spön och bara körde liksom. Kasta i oss bro. Och vi har sovit 3 timmar i natt, så jag tror det kommer bli en relativt tidig kväll. Ikväll. Det har vi inte sett då. Ja, det har vi inte sett. Nej. Men vet du hur det brukar bli nu? Man får enorma krafter liksom. Förra året så körde vi 20 timmar sen vi kom hit. Är du trött? Nej, jag är inte trött. Jag är inte trött. Och så bara åkte vi ut direkt. Nu är vi då inne här i butiken. Vi har valt lite drag som de tror ska funka. Och jag har valt en keps. tjusig dörran. Spons! Har vi lite gott och blandat här då? Ja, men jag tror det här borde täcka upp det mesta. Liksom. Här har vi lite hälleflundra, torskbeten. Kör lite, ja men du vet, spinnfiske på sejen. Har vi ju de här sandeelsen. Sandeel. Det var ju de vi fick bäst på. Fånga lite betesfisk. Här, får jag fråga en sak bara? De här, är det de, du låter dem sjunka till botten och sen kör du såhär stopp? Och så, nej, utan då bara vevar du snabbt som fan och så kommer... Ja, inget stopp? Ja, du kan få stopp om du vill. Men ska man köra så? Ja, vevar så snabbt du kan och så bara försök få in betet till båten. Utan att få fisk. Ja. Det är utmaningen i Norge. Försök att inte få fisk. Ja, men det lyckas jag, man kan lova. Jag löser det. Men det såg ju lite spännande ut tycker jag. Ja, jag vet. Han bara, vilken vill du ha då? Jag bara, ja men den måste se god ut. Och jag tyckte den här såg god ut. Det är som en liten berggylta. Ja. Och så en röd ögon som lyser så här. Så tanken idag, det kommer bli lite blandat fiske. Vi kommer köra lite, vi får helt enkelt se vad det blir. Antagligen har ni kanske redan sett i titeln ett thumbnail vad det blir för något, men lite av en mystery. Alltså det här ska bli så jävla kul och vad heter det, Indiana Pontus ska ju med. Jag kallar honom för Indiana Jones, men han är inte Pontus, han är Indiana Pontus. Han var med förra året, han är grym alltså. Han är grym, jävla bra. Så han ska följa med oss ut idag och visa lite vart vi ska fiska, ge oss lite tips och sådana saker. Sen har vi lite cray cray idéer som ni kommer få följa med längre fram. Ja, alltså vi... Det ska bli kul! Men den som väntar på något av oss. Då är vi då ute på havet och vi har med oss den underbara guiden Pontus här. Alltså du är kung, alltså man vet att man har jobbat länge i Norge och man går ut i t-shirt och shorts liksom. Medan vi andra har underställ, jackor och allt möjligt. Ja, det blåser lite mer än vad jag har tänkt faktiskt, men ja, det blir ganska hård här ute. Ja. Vad är tanken nu då? Vad ska vi leta efter? Just nu så ska vi försöka fånga lite betesfisk här. Ja. Till vårat flundrafiske senare då. Okej. Okay. Så vi åkte ett ställe som heter Grundboen. Det är lite topp mitt ute i vattnet här, så det brukar samlas väldigt mycket. Okej.
Okej, så betesfisk på måsen. Men ja, det finns även stor chans till att få stor sej, torsk. Här fick jag en torsk sist. Ja. Om det var här. Vi samlas ju oftast mycket annan fisk runt betesfisken. Okej. Okay. Det här gillar ju jag när man får hjälp och sån här. Du vet hur det fungerar. Ja, lite som strömmingfiske liksom. Absolut, det är här. Nu kör vi. Låt det bara sjunka ner. Hejdå. En liten bit så tror jag att vi kommer spela på någonting. Men vad är det? Jag låter den sjunka en bit, men okay. Jag tror att vi kommer spela på här ganska direkt. Tror du? Ja. Okay. Men vad är en liten bit då? Där då. Ah, shit, jag fisk! Åh, herregud! Här, jag fisk! Det är den där reaktionen på betesfisken liksom. ja. Oh, shit! Vad är det för något? Jag har en liten makrill här. Säg! Säg what? Det här är en perfekt size skulle jag säga. Åh, vad härligt. Det är de vi ska använda och agna då, till storfisket sen. Jajamän. Nu kör vi igen. Ja. Ni andra, vad ska ni göra för något då? Spyrfiske? I have fishy fish! Oh, fart! Nu ska vi då se om vi kan fånga lite större sej. Sej. Sej what? Den har man inte hört förut. Hur många gånger har du hört den? Ja, det är inte första. Nej, jag anade det där. Här har vi lite biskuppan. De ska vi typ spinnfiska upp eller? Ja, spinnfiska. Ja. Så ni kastar ut och så jag brukar låta den sjunka hela vägen ner till botten. Och sen så bara börjar ni veva hem. Och några kan prova att veva väldigt snabbt. Och några kan prova att veva ganska långsamt. Okej. Okay. Ja. Gött. Nu har jag något. Satan! Den här kämpade! Kan du vara färsk på sig kanske, tycker jag? Ja, det är mycket möjligt att det är personbästa. Men när han bara drar... Visst är nästan... Jag vet inte fan om det säger det som en torsk kanske, eller... Han kämpar och kämpar och kämpar. Shit! Vilka tunga huvudskak! Här kommer han. Det är nog safe. Det är safe. Här kommer han. Ja! Satan, vad stark! See? What? Wow! Vad den var stor! Jäklar! Det här är det personbästa alltså! herregud alltså! Jävlar! Satan! Vad tjock den var! Inga tänder eller? Nej. Eller, ja, nu har vi den. Turens första. Det var ordentlig, herregud. Vilken kar. Vilken ordentlig kar. Kolla på måsen. Det är såna här du ska fånga, vet du. Kolla, så här du ska göra. Titta, lukta. Så det är därför det luktar fisk. Okay. Måsen fångar alltid mest och först och mest. Och den här gången så bara, så här ser den ut, Robin. Okay, ja. Så här ska du fånga. Jag är så dålig förlorare. Varenda gång han alltid vinner så bara, ja. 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 Men den här är inte lika stor. Ja, jag bara släppte ner. Oj, det var inget, den var. Mamma. Shit, vad stark den är. Alltså herregud. Fan, alltså bara du som får fisk idag. Ja, men det, jag vet ju hur man gör med måsingen.
Nej, skämt åsido. Det är alltid han som får fisk först. Jag känner att jag måste in your face honom lite. Ja, men ja, ja. Den är stark. Men jag vet inte, alltså. Jag tänker till och från, nej, den var inte så farlig. Och sen så bara drar han iväg och då, jo, det var han. Om man bara kunde visa i kameran, alltså hur tungt det är. Alltså känslan, tänker liksom gammelgäddan på anabola steroider ungefär. Ah! Jag måste nästan ta en liten paus efter det här. Jag har dragit två fisk och jag är helt slut i armarna. Ska vi se när han kommer då? Ja, du har fångat mig men. Ja, ah, där med. Wow! Oh, jävlar! Wow, en till ordentlig fisk! Men den räknas som min, den där. Titta på mosingen! Ja. Du, nu har jag lärt dig allt jag kan. Ja, jag tog allting du visste där. Alla knep, allting. Ja. Har ni korsat en torsk? Okej, vem är jag? Jag är sämst på topp. Den var fin ju! Liten du. Liten och liten. Jag vet inte om man hjälper. Ja. Alla stoppnappar. Det var ju asfin ju. Han är lite smal igen. Ja, okej. Han har nog parasiter ska jag tro. Så vi får nog slänga tillbaka. Då åker han tillbaka. Hur går det för dörren då? Ska vi lära dig allt jag kan? Stopp 5 minuter. Nu är jag så jäkla kartig vet du. Ja, det är lite guppigt där. Gött, då var det dags igen. Jajamän! Du visar hur man ska gå, hur det ska gå till idag. Alltså, jag vet inte riktigt vad själva knepet är. Är det bara du som har fått fisk eller? Ja, bara flyt en så länge. Nej, du har fått en liten skabbtorsk har du fått det. Det var väl lite att ta i. Ja, det här ser ju bättre ut. Tog den nära botten eller? Ja. Nästan längs med botten, jag vill göra långsamt och så bara smällde han på. Ja, men då kanske det är en torsk då. Snälla säg att en havskatt, det hade varit kul. Ja, då är det en jävligt stor havskatt kan jag säga. Är de inte så där stora? Hur stora brukar de vara ungefär? Kanske mellan 1,5 och 4 kilo. Men de är inte så starka. Så det hade nog varit världsrekord om det här är en havskatt. Ja, men min flyt! Världsrekord på havskatt! Alltså jag orkar inte mer. Jo, du klarar det. Kör på. Oh. Störst idag! Jävlar vad det var stort! Åh, shit! Hej! Vilken sej! Det var den här. Riktigt fin. Jag vet inte vad jag gör. Det är 100% flyt liksom. Jag har samma drag som de flesta. Jag gör inget speciellt. Men nu, alltså armarna, de är kebab alltså. Egen designade drag. Aha. Det är Emil och Jens som har gjort de här. Okej. Okay. Så det är bara vi på Camp Stainfield som säljer dem. Åh, alltså på riktigt, jag är helt slut. De är starka som satan alltså, men Pontus här sa precis en sak. Alltså så här, väldigt så här spontant men kul. Ja. Ska jag prova att käka lite sashimi här? Ah, vi tog inte med i någon lunch då. Nej, vi fångar vår egen lunch. Vi vill ut och fiska så mycket idag. Sashimi är då råfisk, en slags sushi va? Ja, lite filébit och så kan man doppa i lite wasabi och lite soja liksom. Loran, berätta vad vi har sett för någonting. Vad du har sett här vid båten när vi åkte ut. Tumlare! Ja! Tumlare, det är som delfiner. Ja! Fick du med det på film, nej? Nej, alltså det är så svårt att filma dem för man vet inte vart de dyker upp och så är det vågor överallt. Så det är liksom svårt att vart man ska sticka ut. Vart de kommer sticka ut liksom. Kan du säga till mig hur du fiskar nu då? Nej, men jag släpper ner på botten hela tiden. Och så typ vevar jag kanske 10 vevtag. Och sen släpper jag ner till botten igen. Och sen kör jag 10 vev, så jag kör liksom bara längs med botten i stort sett. Och så släpper du tillbaka? Ja, så fortsätter du släppa ut tills du ser att den liksom slackar extra mycket. Ja, nu har jag aldrig filet med en finsk morakniv. Morakniv, ja. Det är det bästa. Ja, den var ju vass i alla fall. Ja, jag tror det är någon som har gjort det där innan va? En och annan gång. Kolla. Fiskhuden i vattnet. Hur långt det tar innan fiskmåsen tycker den är gott? Kom då! Du skickar en spann. Du är inte på nu innan han sjunker till botten. Var den då?
Ah, kolla, alltså de springer på vattnet, askul. Kolla. Oh, den var gott. Oh nej. Nej. Bråka inte, kompisar. Var värsta fighten om den där. Nej, han äter han upp hela. Shit, vilken glupsk. Nej. Den finaste biten. Ja. Så får vi skära den här i små. Karva ut små bitar. Ja, färskare så här blir det inte. Nej, det blir det verkligen inte. Har ni käkat här innan? Nej, jag har aldrig käkat sashimi tror jag. Alltså, jag har käkat nigiri. Nigiri? Och, ja, det är nigiri är ju den här laxbiten på en risbit liksom. Ah, okej. Okay. Rålax, det är ju lite liknande. Jo, vi har testat sashimi, Doris. Men inte sashimi, bara ett ord för råfisk. Och lax med wasabi och soja. Ja, kanske. Råfisk som du doppar i soja. Nigiri, eller vad det heter, det är ju... Det där är ris, alltså. Ris och råfisk. En liten råfiskbit på en risbit. Toja, wasabi. Jajamän. Ja, min kille med sushi. Du tänkte så långt alltså. Ja, ja. Vad smart. Ja, vi ska prova första. Jag röstar. Okej, alla som röstar homos igen säger ja! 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 Försökskaninen. Om du tuppar av inom 5 sekunder då... Det är egentligen fel, för jag är ju mest här. Är det det? Ja, jag kan käka sådana baguetter som jag lägger till bil i veckan. Jag får röra runt lite med kniven här. Ja. Jag har tyvärr inga chopsticks med mig. Nej, men man kan ju inte få allt ute på sjön. Nej. Det är liksom man tager vad man haver. De säger att saker är extra gott också när man är ute på sjön. Ja, och är hungrig. Ja. Har du käkat nigiri någon gång? Sashimi? Ja, ja precis. Ja, det var gott. Var det gott? Riktigt gott. Vill du använda testa? Det var gott. Ja, jag vill ha det. Nej, det var gott. Oj. Vad säger kocken då? Står alla på samma sätt. Ja, det är jävligt gott. Ja. Jag kan äta en hel sån. Utan några problem alltså. Får gärna byta in. Åh, jävlar. Nej. Ja, det är bara tom. Det är riktigt gott. Var det gott? Ja, det var så jävligt. Ska du prova? Daran? Jo, kom igen nu. Ja, gärna dränka den in liksom. Det ska vara sås med fisk. Ja. Okej, är vi redo? 1, 2, 3. Mm. Alltså det här var precis som sushi. Alltså det var asgott. Satan, bara man kan koppla loss det här till råfisk. Och bara gå på smaken. Alltså det var en hit. Vad säger du? Var det inte lika entusiastiskt? Ja, men alltså det är lite obehagligt. Men det är det ju. Men det var gott. Det var riktigt gott faktiskt. Riktigt vi har haft några japaner som vi bjöd det på. Ja. De sa typ att det var det bästa. Ja, de är vana att äta. Ja, men de gillar verkligen sig. Ja. Ja, det var jättegott alltså. Tummen upp. Tummen. Är ni någon gång i Norge eller ni någon gång fångar upp sig? Testa sashimi. Ta med sushi. Nej, ta med sushi. Ta med soja och wasabi. Ja. Verkligen. Den var gott för mig. Sug på den. Nej. Bara tugga. Dubbelhugg. Momosingen har hugg. Doris har hugg. Hur känns det? Är det lite lubb? Nej, det här är ingen lubb. Loch Ness. Det här är, jag tror att det är en törsk. Kanske en späckhuggare. Alltså jag lovar, jag får ju... Vad tror vi att det är? Är det något stort? Jag är ganska så stabbig. Alltså det här är för tung. Gud, den får inte släppa sig. Ser du den? Ja,
Ser man det än så länge? Kom igen, Doran! Kom igen! Ser ni den eller? Vad är det för något? Tänk om det är en stor katt! Ja, det kan vara en stor katt. En gigantisk katt. En kissekatt? Ja, man ser, man ser någonting. Vad är det för något, Anne? Ser du något? Det kommer en stor lubb. Nej. Är det Robins? Ja, ah, det är det som kom på andra sidan. Du har krokat. Du har krokat en ny sur här. Men den torsk är det ju. Ja, ah, det var en torsk. Satan, vad röd han var. En röd. Ja. Hallå! där är hon och kämpar. Ingen som... Tänk hjälpa till. Du klarar Doran, kom igen! Ser ni den eller? Hur långt djupt är den? Om man tog på botten var det cirka 38 meter ner. Ja, det har nog inte så mycket kvar. Ja, ser jag någonting. Uppenbara sig från djupet. Det ser ut som en ganska skottig torsk här. Jag ska vinna, Daniel! Jag ska vinna torskrace! Ja, lite till. Ja, titta! Oh, du har vunnit i torskrace. Den var tjock alltså. Va? Här har du inga maskar i sig. Inga konstigheter. Oh, yay! Alltså Djävulberg, kolla vad den var fin. Kolla vilka fina ögon. Alltså satan i gatan, den där var en riktig tjockis alltså. Du har vunnit torsk, störst torsk hittills på resan. Det är bara vår första fiskedag. Men grymt jobbat, hur känns det? Det känns jättebra. Inte gott. Fick du på det, Doris? Ja. Det var en fisk från Surhörde. Surhörde. Ja, jag fick på hela bilden här. Det är bajs överallt i båten, Doris. Kolla din fot. Det sket över hela dig. Nej, usch. Det var Surhörde. Lukta på det här, Daniel. Nej, jag vill inte. Fast det luktar typ. Fisk... surhöl. Ja, ganska bra beskrivning faktiskt. Hashtag kommentera surhöl. Danne, dagens första. Ja, nu händer det grejer. Jag hade ett litet bottenmeter medan vi körde på de där sejerna vi fångade i början. Någonting att smacka på. Det finns en liten lugg, tror jag. Tror jag. Hur tungt är det då? Nej, det är inte jättetungt. Säg dina liksom killgissningar nu då. Vad är det för någonting? En liten torsk, tror jag. Okej. Vad säger du då? Jag tror också torsk. Eller en liten heller. Ja, det är en liten heller. Åh! Resans första hälleflundra. Alltså, kolla hur ögonen sitter på den. Jag fattar inte riktigt hur den kan se. Alltså, den är ju, ursäkta mig, den är horribelt ful. Den är jättegod, men den är inte vacker. Eller? Fast det är fina filéer, bara de är lite större. Ja, det var lite liten tyvärr. Ja. Så den går tillbaka. Bye bye! Oj, är den långa? Det kan vara långa faktiskt. Kors! Det är långa. Långa? Åh! Oh! Vad är det där för konstigt? Jag behöver smitta förbi. Långa fångade vi förra året, va? Inte jag. Men alltså shit, vad många arter vi fångat idag. Vi har hälleflundra, vi har katt, vi har sej, torsk, makrill. Oj, oh, jävlar långa. Jävlar vad långa. En lång långa. Det är personbästa för mig ju. Nej. Wow. Jag har alla tänderna på den. Satan vilka tänder. Det ser ut som en barracuda nästan. Som ätit en hjärna.
Det här var jättelång av mig. Det är nästan lika lång som jag. Satan kusin, det där vill du ha bild på. Vi har fått vår livs första havskatt. Oh shit, alltså kolla. Jag trodde de skulle vara större, ärligt talat, när man ser bilder. Kolla vad söt! Alltså kolla tänderna. Oh, nej, jävlar! Shit vad han biter. Hallå. De bits rejält. Gör dem. Kolla i den, den har människotänder. Jaha, alltså den är helt galen. Kolla tänderna, se om jag vill bita kameran. Vill du bita kameran? Ja. Kompis. Alltså, jag vet inte, syns tänderna? Shit, vilka tänder! Den där vill inte jag. Kolla! Jag ska försöka få in... Nå, vad det var så... Alltså, wow! Det här är då en havskatt. Jag vill ju hålla i den. Ja, men jag tror inte... Klappar den åtminstone? Ja, men ta det jävligt försiktigt alltså, för den klipper dina fingrar. Ja. Ah! Shit! Kolla! Nej, det är, man ska nog inte leka med den, alltså kolla. Ja, men han är ju så söt! De där tänderna är helt sjuka alltså. Det här är min drömfisk. Kolla. Ja, alltså målet med den här resan var att fånga en havskatt. Den verkar ha blivit av med... Oj, han är riktigt arg. Ja, de är rätt arga. Så shit, han körde på bottenmeta alltså. Men kolla här. Åh jäklar, han har verkligen malt den. Oj. Så de kommer då, han var ju inte krokad. Så ofta får man med dem upp till vatten. Ja. Men precis när man ska ta in och så släpper de och så simmar man ner. Det var därför jag var snabb med kroken. Ja, och nej, men det är ingen fara. Men den satt ju bara här liksom, så den var inte krokad. Åh, nej. Åh, den har människotänder. Alltså seriöst, ta och spana in tänderna på den här rackabajsen. Den har nästan inga tänder den här. Han har inte det? Nej, de är lite gömda. Mycket mera. Alltså vilken ful fisk, ursäkta mig, men den är inte vacker någonstans. Wow. Ja, den är... Jag ser i munnen. Alltså, kolla. Det är som liksom så här, den krossar så här. Ja. Vad äter den? Vad äter fiskar? Musslor och mycket skaldjur. Gud, kan jag få känna på den? Oh, den är väldigt len liksom. Jag känner de spinner här nu. Ja, väldigt fina fenor. Varför kallas det för kattfisk egentligen? Ingen aning. På engelska heter det Wolf of the Sea. Ja, men det är mer logiskt så här. Ja. Det är som en varg. Ja. Alltså shit. Äntligen fick jag se en på riktigt. Målet var ju verkligen att fånga en havskatt på den här resan vi lyckades första dagen. Alltså riktigt grymt jobbat alltså. Riktigt grymt jobbat. Den är så... Den är så fin liksom och härlig. De är goda alltså. Ja, de är jättefina. Det är många favoritfiskare. Är det? Ja, Krilles favoritfiskare. De är jättegoda att grilla. Okay. Men vilken gullig mage. De är väldigt fasta i köttet. Ja. Ja. Ja, men den ska vi äta. Wow. Han åker in i hinken. Alltså gud vad den var fin. Ja, det går att diskutera.